konstigt. Var det här då? Ja. Vi får se om vi får någon kontakt. Får någon kontakt nu när det är relativt ljust ute. Ja, men precis. Vi ser om det är någon som vill komma och visa att de finns här med oss. Kan ju faktiskt känna in lite grann. Vi får tag på dem. Ja. Det är så ballt. Här finns det ju inga utslag. Nej, det finns ju ingen elektrisk, det finns ju ingenting här. Det är liksom mitt i naturen. Ja. Ska vi ställa oss och känna in så vad det kan vi göra? Ja. Va? Se vad det är som händer. Vi tänkte känna in och öppna upp lite grann just för att få lite mera feeling och mera känsla. Se om vi får kontakt med någon nu när det är relativt ljus. Ja, men så precis. Så får vi se vad som händer när vi mörkret. Ja, det ska bli så sjukt spännande. Så att vi bara öppnar upp och liksom bara försöker få in energin, vi jordar oss ordentligt. Och beskyddar oss. Exakt. Såklart. Skyddet är ju inte att förglömma. Nej. Jätteviktigt. Vi kan ju ta liksom rum. Tänkte precis, det är jättehäftigt. Eller hur? Vi gör så. Fina delen till honom. Ja, än så länge är det väldigt lugnt. Ja. Vi får se vad som händer. Jag går och sätter mig där så får vi se om vinkeln blir bra. Kolla, får ni se vilken
kväll och vilken skymning vi kommer få uppleva. Vi satt precis nedanför trädet. Och Nina är på väg där upp. Tjena! Så vi är tillbaka, här har vi det magiska trädet med fåglarna. Så jäkla häftigt. Så att, ja, ska vi se. Den där blir... Det här är bra. Super. Var ska du sitta då? Alltså hur, är det mer av det hållet eller mer så att jag vet att jag ska sätta mig? Ska du vara där? Det spelar ingen roll, tala om jag ska. Jag tror att jag har kameran med ditåt. Men halka inte. Jo. Nej, men då kan vi stanna där så för vi ska inte halka. Jag kan zooma in, jag vinklar så zooma in. Om vi sitter här? Ja. Oh! Om jag sitter här, nu sätter jag mig där. Det blir skitbra. Det blir lite balt med träden som kommer så här också. Blir det? Perfekt. Perfekt, då bara böjt då. Jag hade på räck. Det var ju skit om man sätter den så gör man så mycket och bara, nej just det. Då ska jag förbereda den här då. Oj då, nu gick den igång. Ja, jag sa ju det fan. Här. Ja, det var ju bara att göra så där så du. Ramla inte, ta inte ner den där nu så den ramlar ner. Men ärligt, jag fattar inte hur du kom nu. Jag, det fanns ett litet hål i muren där stoppade in mitt ben, eller foten där. Och sen hängde jag mig på magen. Typ så. Typ. Oh! Det är så här är det man ska göra när man ska filma. Ja, du skulle man ramla ner där. Då får du vänta till någon kommer och hämta dig. Vad brandkår, du sitter fast i en gammal slottsruin. Mycket jag sumpar din fru. Hon försvann i jävla fängelsehåla. Hon sitter full i cellen. Har du hal? Nej, vad har du för skor? Du har också, men det är nog bra. Vad är jag om då? Nej men ja, det är nu, det är därför jag filmar på ner igen. För att när du... jag gör så där. Det är så här jag ska. Ja. Ja. Åh. Det är full om närmare måste man hoppa det här då. Jag vet inte. Lagom. Oj. Hörni. Det är bra. Så, hallå. Hej. Hej allihopa. Ja, nu har vi återigen tagit oss tillbaka faktiskt. Ja. Nina, när var vi här? Jag tror att det var i augusti. Ja, exakt. Ja, augusti 2020 då. Ja, precis. Det här kommer till där. Och vi pratade väl om att vi skulle vilja komma tillbaka hit och utreda fast när det blir mörkt. Ja. Så. Nu är klockan är nu typ 2:30. Mm. Det skymmer på. Vi har ju nu december 2020. Så att, vi ska sätta oss här faktiskt och invänta mörkret för att se vad som händer. Nu har ju då tagit oss till Hammersta. Ja. Och vad är det då? Ja just det. Det får ni då berätta lite grann om det. Ja men Hammersta borgen är ju en gammal slottsruin faktiskt från 1300-talet. Ja. Och troligen så byggdes den av riddaren. Jättekonstigt namn så jag måste faktiskt titta. Du får det. Eringsisle Nilsson. Eringsisle. Eringsisle. Ja, den äldre. Ja, den äldre. Och det man tror då det är ju att det här egentligen har varit en tvåvåningsslott. Alltså tvåvåningar på det här. Det här var ju väldigt högt. Alltså. Ja, så det här är ju egentligen källarplanen kan man säga som ligger kvar. Och det är ju metertjocka. Och det som var, det var ju att borgens ingång låg väldigt högt upp. Ja. Och det man hade då, det att man hade som en trätrappa för att kunna liksom komma upp till den. Och den trätrappan gick vissa upp. Okej, så att det var lite. Jajamän, himla smart kanske ska hända. Men det som är det är att man vet att den här borgen övergavs faktiskt på 1400-talet. Sen fick den väl stå förfalla lite. Och
det som är lite roligt med den här borgen, det är också att en utav, alltså Hammerstad överhuvudtaget var ju som en stor borg. Ja. Och den här borgen var ett säte för två generationer. Okej. Okay. Och det var ju den här så kallade Hammerstaätten. Och det var ju nämligen Nils, alltså det här är det samma namnet. Ja. Jag tror att vi klipper ihop det. Ja. Men Nils Äring Isleson och hans son, riksrådet den yngre, ja, de hörde till här då. Och det var ju som så då att han Nils var ju gift med han med Birgitta Olofsdotter Tott. Just det, det är familjen Tott. För det är ju många Tott runt. Exakt. Precis, för vi har väl även det tillbaka här inne, va? Ja, precis. Ja, så Tott är ju något så här som har florerat runt. Men det som är med danskan Birgitta, det är ju att hon faktiskt kom på, att man kom på henne med att spionera. Just det, det var ju hon. Mm. Mm. Så att man kom ju på att hon lämnade ut massa statshemligheter till Danmark. Och man dömde ju faktiskt henne till döden, men hon blev ju benådad. Så att det hon fick som straff, och det här var ju 1452 som man kom på det. Ja. Och det man då, det som var då, eftersom hon inte blev dödad med sig, hon blev benådad. Ja. Att hon skulle bekosta, hon fick liksom en kompensation, hon gör en kompensation. Och det hon gjorde var då att bekosta de här kalkmålningarna tydligen som finns i Ösmo kyrka. Och de kalkmålningarna är utförda på 1460-talet. Så det var hennes kompensation för att hon blev benådad. Men vänta, nu bara fick jag flashback. Okej. Okay. Kom du ihåg när vi satt här i augusti och jag fick in en konstnär? Ja. Och det var tvärtyst i kvädet. Jajamän. Nu är hon. Måste vara. Men gud, jättehäftigt. Men det som har blivit lite tokigt här, det är ju att när Birgitta dog så hade ju, det uppstod ju en väldig förvirring då. Hon hade ju testamenterat det här. Uh-huh. Och först hade hon sålt Hammerstad till Sten Sture, den äldre. Men samtidigt som hon sålde till Sten Sture så donerade hon gården till Uppsala domkyrka. Så det blev ju en tvist. Vem var det egentligen som hade rätt till Hammerstad? Men det som blev då att den här tvisten, det var ju att han Sten Sture, han fick faktiskt behålla Hammerstad. Men det är ju så tragiskt att från på 1400-talet. Men ja. Det kan inte vara. Men det är lugnt, vi har en till där nere. Det är lugnt. Den är ju fulladdad. Kan vi kyla? Prova stänga av sig på igen. Vet du var det ligger någonstans? Sten Sture. Nej, men det, ni har ju inte det. Ekonomiläget är inte tillräckligt. Men vad är det här? Nej, men det, vi spar på den en stund och sådär. Så vi var ju där nere. Vi har fått med allt så att vi kan köra lite. Ja. Alltså det är ju lite spännande det här med att Hammerstad är ifrån 1300-talet. Man övergav det på 1400-talet och sen har det bara fått stått förfalla. Så att, vi ska se om vi kan hitta några gamla bilder på hur man tror att det kan ha sett ut faktiskt. Absolut, det är ju jättehäftigt. Och nu sitter vi faktiskt vid det här trädet som vi pratade om i somras med fåglarna, eller hur? Ja, och det är det som vi har bakom oss här. Det är så häftigt. Ganska... helt naket avskalat. Mm. Superläder. Det är det. Det där, precis. Så nu, ja, Hammerstaborgen är väldigt intressant. Alltså det är ett riktigt häftigt objekt. Och vi ska se vad kvällen har att erbjuda. För ikväll ska vi utreda detta stället. Yes. Och så att vi får kontakt med lite häftiga energier. Yes! Yeah. Bra Nina! Marianne, jag tror att jag spelar in nu. Nils, du måste börja tillbaka. Det var ju paus. Jag orkar inte. Vi får göra om så här. Ja,
så Hammerstad då, det blev ju, ja, det är lite tragiskt att det blev att man bara lämnade vind för våg på 1400-talet. Ja. Faktiskt, så att det bara fick stå förfalla. Och Nina, vi sitter ju här vid det här jättehäftiga trädet. Ja. Där vi satt i, jag ska säga där, i augusti. Mm. Där du fick kontakt med konstnär. Ja, det var jättespännande. Mm, det var jättehäftigt. Och nu faktiskt förstår jag ju bakgrunden. Ja, varför konstnären. Lite, precis. Om det nu var Birgitta Tott. Som gav dig en hint där. För att hon anlitade ju en väldigt känd konstnär. Det kan vi ta reda på faktiskt. Ja. Som gjorde de här kalkmålningarna i Ösmo kyrka. Ja, det var kul. Jättehäftigt. Åh, tvärtyst. Alla samtidigt. Det var skumt. Mm. Jag vet inte om ni hör, men där uppe så är det... Det är hur mycket fåglar som helst. Hur kommer det sig att de tystnar alla samtidigt? De har... Men gud vad läckert, hoppas att ni hör. För det här var... Nu slänger de skräp igen. Jo, men det vill jag säga, den här konstnären. Så fort jag ser konstnär. Ja. Lustigt. I alla fall. Att återgå till konstnären. Nej! Jättehäftigt. Så att nu är vårt mission. Vi sitter här och inväntar kvällen. Ja. Och för att göra en liten vidare koll på energier som finns här mellan murarna. Ja, exakt. Utreda och se här. Vad är det vi kanske stöter på i mörkret? Precis. Vi se om konstnären kommer tillbaka. Ja, precis. Nu suger jag ut allt här. Ja, precis. Nu är det bara... Och när jag gjorde så fick jag väl en rysning. Ja, det rider där kroppen. Ja. Om det är någon här nu så välkomnar vi dig, att komma till oss. Nu vill vi ha lite bevis. Mm. Nu har vi tagit oss hit ut och nu vill vi att vi ska visa oss, ta på oss. Visa på våra mätare som sätter igång sen. Det är inga fladdermöss här. Jag vet inte, så fräckt kanske. Nu jävla mätare. Ser du mig? Nu får du komma och visa om du är här. Gör ett utslag. Var det du som var med i frugrottan kanske? Sen fick vi utslag, nyfiken på vad vi gör. Är det okej att vänta? Kolla. Välkommen. Tack. Kanon. Är det okej att vänta här? Vad bra. Kom och visa dig här på våran mätare. Det finns olika nivåer och lampor du kan gå till. Kom du.
känna huvudet lite. Sist vi var här så fick vi ganska starka. Kommer du ihåg det när vi skulle gå ut? Mm, exakt. Man fick liksom bara skaka av sig. Mm. Nu börjar det bli mörkt så nu får du komma fram. Det vi kan säga är ju att när vi går runt här i Hammarstaborgen nu, det är ju att det är egentligen som 1, 2, 3, 4 stora rum. Ja, det är det ju. Och så det här konstiga vi har här som man inte ser, för det ser man ju bara uppifrån. Det finns ju ingen ingång till det. Nej, ingenting. Nej, och det är väl det man tror att uppifrån, att det var som en liten fängelsehåla. Typ, eller ja, men precis. Och att man liksom hade någon slags stege eller trappa eller någonting. Så att nu är vi nästan inne i ett av de... Det här är inte lika stort som de andra som vi var inne i. Nej, det var där uppe vi satt alldeles nyss. Ja. Nej, det här är ju lite mindre. Precis. Lite mindre område. Vill mannen komma tillbaka och prata med oss? Nu är det mörkt. Nu är det mörkt. Jag kan titta här för att se. Här är liksom fönster ut till. Det är mörkt. Kommer tillbaka med den här. Vi heter Nina och Marianne och vi tänkte om det är någon som vill komma och prata med oss. Någon som kanske har bott här. Kom fram, kom fram. Om ni tittar lite där, ska vi bara visa där. Ser ni att det lyser? Har vi faktiskt vår kamera som står på hela tiden. Vad är nu, hade du någon, va? Mm. Jag hejade redan en sån beteende. Vad är det här? Oj, vilken märklig. Vad var det? Välkommen. Där borta. Har vi, filmar vi hela tiden. Se om du upptäcker något. Vem är du? Kan du hoppa till våra mätare som vi håller i? Bara blinka till lite grann så vi vet att du är här. Vinna? Ja. Du får välja vilken du vill gå på. Tack. Vad hette han som vann tvisten? Nils. Nej. Mm. Jo, nej. Vinna. Då fick jag tänka att han vann tvisten. Ja, att han vann tvisten. Få. Ja, jag fattar. Ja. Ja. Birgitta, precis. Var det du som vann tvisten? Är det du som är här med oss? Sten Sture. Ja, vi tar reda på det. Mm. Ja, något var det. Väninnan. Väninnan? Är det du och jag där, väninnor? Ja. Vi är väninnor här. Vad gör väninnan? Hon vill att du ska hoppa fram till den här. Så, ja, du försvann han. Tack för det. Nu så. Nu har vi gått in i ett annat rum. Nu ska vi se vad det här gör. Mm. Vi kan få någonting här. Det är någon som vill komma och prata med oss och tala om vad de har gjort här. Här ser man ju verkligen hur sjukt höga väggarna är. Ja. Det är liksom dit upp. Helt galet. Ja, det är maffigt. Jättehäftigt.
Känner du någonting? Nej, inte direkt. Alltså, det känns bara lugnt och jag tycker också behagligt det. Att vara här, tycker jag. Inget konstigt alls. Nej, inte något. Och där uppe då har vi ett fönster. Väntar på svar på den. Om någon vill prata så får ni jättegärna komma till den.